Om jag säger folkhögskola och digital utveckling, vad säger du då? Spännande, intressant, ett måste för folkhögskolan i framtiden. Vad innebär det rent konkret för er här på Sommarbygdens folkhögskola? Det innebär att vi har börjat jobba mer praktiskt med sådana idéer och tankar som vi har haft kanske länge. Och genom att strukturera arbetet med en handlingsplan så tar vi ett steg i taget framåt. Kan du berätta lite om hur ni jobbar? Först så utgår vi ju då från vår handlingsplan och har tankar kring vad det är vi ska utveckla. Men att ibland så blir det spontant också. Det vi har gjort är att vi har startat flera distanskurser som vi tar betalt för. Eftersom vi är en liten skola så behöver vi extra ben att stå på. Och där har vi haft jättetur med något som vi kallar hundinstruktör. Eller man utbildar sig till hunddagisföreståndare eller hundinstruktör. Och ett jättestort intresse. Och det är på distans? Det är på distans med helgträffar. Det här med fysiska träffar är viktigt också. Och speciellt eftersom vi då har praktiska inriktningar på de här distanskurserna. Men i vår ordinarie verksamhet så tycker jag också att vi har fått in det här med distansmoment. På allmän kurs har vi till exempel delvis religion på distans. Vi utbildar behandlingspedagoger och de är ju ute på praktik 10 veckor åt gången. Och då är det jättebra att ha distansmoment så att vi håller kontakten. Och de har uppgifter och befinner sig mitt i verkligheten och ska svara på frågor och så här. Vad betyder de digitala möjligheterna för en liten folkhögskola i mörkaste Småland? Vi är som sagt en liten skola och vi har trångt med lokaler, gamla slitna lokaler. Det gör ju att vi kan ta in fler deltagare. Vi kan nå deltagare långt borta. De kommer hit ett par helger. På helgerna har vi inte någon annan verksamhet, så då utnyttjar vi lokalerna på ett annat sätt. Och dessutom så har jag ju hittat ledare som bor långt därifrån, i Göteborg till exempel. Och då hittar jag ju kompetens på ett annat sätt som vi kan dra nytta av. Rent konkret, vad är det ni gör? Vi ser till att personalen får utbildning. Vi sätter mål för vilka områden vi ska jobba med. Starta nya utbildningar eller om det är inköp av teknik och sådana saker. Vad ligger de stora utmaningarna i det här för dig som skolledare? Dels så är det att få med sig tekniken och vi är en liten folkhögskola med inte så stora resurser. Så att det får bli små investeringar lite i taget. Det är en del och den andra det är att all personal ska vara med. Att man kan ha en dialog som pågår hela tiden. Att det finns med i tankarna när vi planerar och i vårt dagliga arbete. Vad möter du för reaktioner när ni diskuterar de här frågorna i personalen? Övervägande så är det positivt. Man ser möjligheterna i det här. Och vi tänker så att vi provar oss fram. Vi får inte ta för stora steg så det blir för tungt och jobbigt. Utan en liten bit i taget. Och utifrån varje person, varje pedagogs möjligheter då, så får man fortsätta i det som man är intresserad av och vill utveckla. Det låter som att håller på att bli en integrerad del av det allt ni gör. Ja, faktiskt. Och egentligen så har det bara blivit så. Utav att vi har pratat om det här. Och det finns i tänket, det finns i våra diskussioner nu. Det gjorde det inte för ett par år sedan. Om man blickar framåt 5 år tiden, hur tror du att det står till på den här skolan kring på det här området? Jag tror ju att vi kommer ha fler distansutbildningar och det är ett komplement helt enkelt till vår vanliga folkhögskoleverksamhet. För oss är det viktigt att ha deltagare här, men de här andra målgrupperna som vi når genom distansen är också viktiga, så att det behöver finnas båda delarna.